Han beskrivs i breda kretsar som nestorn i svenskt näringsliv. Tidigare år dog Peter Wallenberg, men han hann under sin tid som ledare för Wallenbergsfären göra familjen till den kanske viktigaste och mäktigaste inom svensk industri. Historien om honom och hans uppgång kan vi nu läsa i den här boken, Den förlorade sonens återkomst. Skriven av Ronald Fagerfjäll som är här. God morgon och välkommen till Nyhetsmorgon, Ronald. God morgon. Över 100 intervjutimmar ligger bakom den här boken. Hur fick du till dem? För det är inte så lätt. Det var han som fixade det, som bad mig att intervjua honom för att hjälpa till med minnesanteckningar från början. Och sen så jobbade vi på och åren gick. Och jag var väl osäker på om jag någonsin skulle skriva om det. Men varför då? Ja, alltså, man kan inte bara skriva en intervjubok utan man måste förhålla sig till den på något sätt. Det är ju, memoarer är inte riktigt min grej och kanske var han lite för gammal för att orka skriva färdigt sina memoarer. Men vad var det som styrde de här samtalen då, när ni inte riktigt visste vad det skulle landa i? Det var väldigt spännande, för det gjorde ju att man var prövande och jobbade. Och Claes Dahlbäck var med i en stor del av dem, hans rådgivare. Men jag vill i alla fall veta lite mer om de här samtalen. Alltså, hur nära kom ni varann? Är det någon sorts professionell distans eller blir man kompis? Det varierar under resans gång. Det började ju väldigt professionellt. Jag var ju med i en tv-serie för SVT och sen var det ju väldigt typ klara intervjusituationer. Men på slutet var det ju naturligtvis så att jag tittade till Peter och kollade någon fråga och sen kanske vi diskuterade andra saker. Men det är ju väldigt viktigt att höra en person reagera. Ibland kunde han börja fråga ut mig om någonting. Till exempel? Någonting som jag kanske kände till bättre än honom. Så att det är lite intressant att se hur egotrippad en person är och hur nyfiken en person är. En del personer har väldigt små öron och stor mun. Men hur skulle du vilja beskriva Peter Wallenberg? Alltså, Peter var, till skillnad från sin far, så var han ju inte så duktig, utan det var ju frånvaron av den här duktigheten som gjorde att han kunde släppa fram folk runt sig. Han dominerade inte på samma sätt. Han tog inte alla beslut, la sig inte i allting. Och dessutom så var det väl så att han nästan gjorde en sak av att vara tvärtom mot sin far. För han hade ju en gammal konflikt med honom. Och det var nog inte så fel. Det var en bra strategi. Han lät folk växa och han lät institution forma sig. Och det är klart att delaktiga i en sån framgång är ju sådana som Claes Dahlbäck och Börje Ekholm och sonen Jakob och kusinen Marcus till exempel. De har ju varit med i den här processen. Han var ju pensionär en stor del av den här resan när framgångarna skedde. Men det är ju viktigt att ha en huvudman som inte är för styr i korken. För det var ju långt från självklart att det skulle bli Peter Wallenberg som tog över. Han tvingades ju bort från Sverige mer eller mindre på grund av konflikter med sin far. Han var en vanartig son helt enkelt. En son som var misstrodd ända fram till sista minuten av sin far. Vanartig, eller bara gick sin egen väg. Men det landade inte gott alls hos far. Nej, alltså, det var en annan tid. Det här var ju före Pippi Långstrump och Astrid Lindgren. Barn som inte var lydiga, så var det ju till och med i sagoböckerna, de hamnade ju i väldiga problem och ansågs vara av sämre sort. Hur mycket pratar man om sånt under 100 intervjutimmar? Väldigt mycket. Alltså, vilket förhållande man har med sin pappa? Det var ju hans centrala trauma i livet, så det pratade han väldigt mycket om. Väldigt öppet naturligtvis, det har han gjort på tv också, så att det är ju... Var det en besvikenhet eller var det en förlust? Ja, alltså, det kan man nog rätt så lätt tänka sig in i hur det är att leva utan att ha fått erkännande från sina föräldrar. Han hade ju ett väldigt nära förhållande till sin mamma, men pappan, där var han vägd och befunnen för lätt, kände han. Och det kan ju vara en kraft också. Jag tänker också som journalist, om man sitter och lyssnar på någon som berättar sitt livshistoria utan att man tänker på det. Du pratar lite om ego där och så vidare. Man skönmålar ju lite grann
kanske en del. Ja, men man alla rundar gånger, av kanterna alla, lite grann. Alla gånger, och, du ska och jag försöka... har pratat med 30 andra personer runt honom. Och sen var ju Peter en ovanligt lätt person i det avseendet, för jag gick ju dit med stora negativa uppfattningar om honom, och det har ju funnits i journalistiken. Han var ju lite som kungen, att han var underskattad hela resan. Och det är ju lättare att skriva om en underskattad person än att skriva om en överskattad. Såklart. I det här fallet. Ja. Men han gick ju bort tidigare i år. Fick han upprättelse? Vad har han betytt för svensk näringsliv enligt din uppfattning? Ja, alltså det är ju så att saker och ting, den här typen av omdömen rättar ju till sig och nyanseras över åren. Och det ska ju säkert skrivas biografier där folk ska rota i alla papper och sånt där. Så det är ju en process som sker. Och den inre kretsen hade ju naturligtvis återupprättat honom. Men det finns ju vi är ju gruppmänniskor, vi tillhör olika läger. Och det finns ju naturligtvis en grupp i svensk näringsliv som tycker väldigt illa om Peter av olika skäl. Varför tycker du att man ska läsa boken? Ja, därför att jag har, som David Lagerkrantz säger, gjort mitt absolut bästa. Jag har verkligen ansträngt mig att ge bakgrunden, att sätta in de här citaten och de här sakerna han påstår i ett sammanhang. Och försöka förklara vad en sån här dynasti är för någonting. Mm. Och vad ett land som Sverige inte minst är för någonting. Vi är 0,1% av världens befolkning, och vi anser oss vara en stormakt kulturellt, och vi anser oss vara det ena och det andra. Och det är intressant att den här familjen är så sammanflätad med Sveriges utveckling och Sveriges öde. Det är vår historia det handlar om. En liten bit svensk historia. Tusen tack, Ronald.